Sheraban. I dag ska vi öppna en leksak. Vi kan se här vad de heter. Tasspatrullen. Ja, det är rätt. Vi ska öppna den. Vi kan titta alla. Vi har alla dem inne. Så vi ska öppna dem. Vad vi ser, vi har en. Och den första, vem är det? Det är Marshall. Ja. Nästa är Zuma. Zuma. Ja, Zuma vill inte stå, men vi försöker att hjälpa honom. Ja. Vem är det? Rubble. Det är Rubble. Nästa är Sky. Sky. Vi har också Rocky. Och vi har Chase. Så, vi har också en flicka. Titta och gissa. Vem är det? Vem är det flicka? Vad heter hon? Okej, vi har sådana gröna tallriker. Oh. Så vi kan använda dem för att vår tasspatrull kan stå på dem. Så vi börjar med Chase. Chase står först. Den andra är Rocky. Den tredje är Sky. Den fjärde är Rubble. Och den femte eller sist är Zuma. Så Marshall får inte någon tolken och någon sånt. Den grej som Marshall kan stå. Men ingen fara. Han är stor. Så. Om ni gillar våra leksaker och vill se mer video, gilla och prenumerera till Leksaksvärlds kanal. Hej då! Vi ses nästa gång!